Nästan 300 svenska soldater försvann spårlöst under kriget. Hur många är vi vid vägspärren? Ni är 5 stycken. Och sätta tyskar? Nej. Du ska skotta snö och spela vägen. Det är vad du ska göra. Berätta nu! Idag så bokar jag någon kyrka till på lördag. Det går inte det, så tar vi söndag. Vi ska gifta oss. Mm. Jag ska åka och se var gränsen går. Vi måste åka tillbaks. Hjälp! De har takt med sig, Sven. Vi måste följa dem. Nu! Soldater från ditt område har gått in i Norge och skjutit tyska. Vi är alltså 6 soldater på fel sida av gränsen. Om de blir dödade så är de tragiskt. Att som hauptmann, ich bin Schwede. Bist du allein? Ja, ich bin allein. Ich weiß, dass du liegst. Slapp mig! Jag får överfället och du gör som jag säger nu! Järvenen kommer aldrig att följa med frivilligt. Kan ni lösa problemet? Ja. Vi får ta upp det här. Tyst kurirplan. Till hela deras operation. Du vet för mycket om vad jag håller på med. Jag gör det jag är för mitt land. Sen får andra avgöra om det är rätt eller fel. Nu gör vi det här.